En fallow deer. Två stycken sexer reddears Oh han ́s En turkey. Den är helt kritvit. Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt avsnitt på min kanal. Hej Hej! Idag jagar vi great ones. Ja. Det gör vi faktiskt. Jag måste bara göra en sak. Jaha. Så. Ja, do it. Petade mig bland tänderna. <laughs> <laughs> Idag så jagar vi great ones på är Diawarua. Diawarua. För att eh, fellow dears ser ju något som du tycker är kul. Alltså de har väldigt trevliga hon. Det har de. Väldigt trevliga hon. Mm. Jag är på jakt efter något djur. Uh, ja. Jag vill gärna att de ska komma ut till min zon här. Ja, har du någon zon då? Ja, en. Tyvärr så är doften... Mm. Ja. <laughs> är doften är inte på din sida. Nej, den är mot deras håll. Här nere har vi någonting, så ser det, det var fem zoner. Jag fick fem zoner här nyss, men två råkar försvinna. Ja. Lite snabbt. Men det har fortfarande gått plus. Det har det ju. Ja. Vi har två stycken treor. Ja. Med nervösa treer. Två nervösa, nervösa treer har vi som... Nu ska vi se. Kan jag skjuta dem med två skötting? Ja. Ja det kan jag faktiskt göra. T tänkte jag inte på vad det var för klass på de här. Eh, det var fyra. Fyra. Då väljer jag nog två skötting, tror jag. Sju mm är ju riktigt op på de här. Ja. De tar inte ett kliv. Och gud vad de står upplagda fint här. Jaha. Ja. Så alltså, två i varje. Så. Och ett helt gäng med ballarder. Eh, vi har två stycken där nere ja. Ja nu har du två zoner där borta. Ja, jag ser nog bara djur i ena zonen dock. Men hur fick du båda zonerna? Du måste ju ha spottat något djur där så att du fick zonen. Förmodligen ja. Men jag undrar om inte de gick till den här zonen och så spottade jag dem i... Om jag spottade dem på vägen till den här zonen kanske? Nej. De, de måste vara i zoner och börja dricka, annars får du inte den. Jaha, då kanske de drack då. Ja, men du har ju två zoner. Det är ju inte samma djur i båda zonerna. Okej, okay, okay. där har vi en. Okay. Då, där har vi. då har jag spottat den där. Ja. Anyhow. Så att du håller reda på dem, tänker jag. Ska jag skjuta dem nu? Ja, om du har läge så varför inte? Det är ju snett bakifrån på båda. Ja. Men jag tänker ju här. Det är trier. Spelar det någon större roll? Nej, nej det gör det inte. Nej. Bara de dör. Det är ju det viktigaste. Ja men lite så. Det där var dör de, dör det de, de inte dör, så skjuter uh, Det där var nog en på den, där. den dog. Ja. Åh, Åh, åtminstone. Jag tror den andra också bör dö alltså. Ja. Eller inte. Nej. <laughs> Ah, ser dåligt ut. Oj oh, jävlar, där sköt den ner i vattnet. Okej, okay. uh, jag fick i alla fall en, så det är alltid något. Ja, jag har ingen aning om vad som är... Nej. Nä... Ja. jag har ingen aning om vad som är rare på de här. Nej, du har ju plockat något i alla fall. Det ser jag på chatten. Ja, ah, jo, jo, jo. Men det betyder inte att jag vet vad som är rare. Nej, den där jäveln som stod där då, han har ju stuckit för länge sedan. Jag har, ju, jag har ju skjutit ett par stycken här borta, jag har bara inte hämtat alla Ja <laughs> ah, det var bara en som dog, det var sjukt. Det var det första, första som jag sköt snett bakifrån. Den var, det var inget bra skott. Nej. Men den andra, han vinklade ju upp sig. Ja då så. Så det var, han dog ju på typ på några meter bara. Oh, oh, han trippade typ tre steg och däckade. Aha. Stackarn. Ja, synd om mig. Ja, silver. Silver, 180 poäng. Vad ska man ja. säga? Ja, nej, det är inte mycket att säga om det. Ja, nu kollade jag inte ens vad det var för någon. Den andra har inte dött, så det var tråkigt. Är det är inte 249,9 på de här. Eh, jo, 249,9 som diamant. Det är jävla dåligt träff var på den första. Det stör mig alltså. så alltså du så illa? Ja, ja, ja. Så Lite så där. Nästan så att jag har lust att rage-quit. <laughs> jag kan rage från alla spel. Ja, jo. Det vet vi. Okej. Okay. Då tar vi och går kusten upp då antar jag. Den så här dagliga meddelandet i chatten, att någon random kommer in och säger att jag tycker det är roligt att WIP är Ja. Ja det har vi aldrig hört förut. Nej. Nej, nej det är väldigt ovanligt att folk säger det. Undrar varför jag blir så arg i spel. Jag vet inte. Nej. Mycket... Det är för att du är så lugn och sansad i det. Eller? Ja jag tror att det är så. Ja. Man måste få utlopp för känslorna på något jävla ställe. Ja precis. Uh, äh, äh. Om ja, du springer, jag. hur känns det då? Jo men det kan man nog göra tror jag. Mm. Hur många faddowdears får du skjuta på din karta för att jaga en great one? Jag, jag inte så många, tyvärr. Jag tänkte att jag skulle faktiskt sätta upp en, en grind med tält och torn och hela faderullan här någonstans. Eller här någonstans. Nej inte på vid min karta. Vid, vid zonerna <laughs> menar jag. Alltså du får ju att göra, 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 göra det på min karta, men jag ja, tror inte att det funkar för mig. Då. Nej, nej det tror jag inte. Jag tror de tälten försvinner så fort jag logger ut. Det tror jag med. Ska jag skicka en jätterolig bild till dig. Nej, inte göra det. Då måste jag tabba ut. Jag tänker göra det ändå. Okej. Okay. <laughs> Okej, okay. ja, då får jag gå in på telefonen och kolla. Ja, för det är värt att titta på den där tycker jag. För att den var jätterolig. Det var på ett djur jag sköt. Eller ett djur? Det var en Fallow Ja det var extremt kul. Så, var det kul det? så kul var det kanske inte. Ja, det var så kul. Hysteriskt roligt. Ja. lär mig jag skratta. Ja det hör jag ju att du gör. Han. Han. du hörde rapigt något. Rapigt ljud. Det låter som om de rapar. Rabbit. Ja, ja det var ju en groda men. Ja det var det. Och sen ja. jag sa rabbit som att det vore en. Kanin. En, ja. ja Säger kaniner så? Nej jag tror inte det. Fan också, finns det inga, är det bara nidzoner nere i vattnet eller? Ja det är ju drinking zones letar efter ja. så att. Så vi ja. Det är men, bara vid vattnet. men alltså det är resting zones då? Ja men det är jag man inte på. But why? För att de, de är så utspridda plus att de ligger ner och det är typ alltid i skogen. Exakt. Ja. Därför använder man drinking zone istället. Det är svårt att få en bra träff på en uh, resting zone. Ja. Och det brukar vara ganska dåligt till också. Det ligger.. Jag håller på att leta döingar här. Det gör du ja. ja. De blev lite utspridda. Vad är det för vikt på en diamant då? Mm, ja, vet jag nog inte. Det Inte 65, alltså. Nej, nej, 100 skulle jag ju tro att det En Great One va? 120, tror jag. Vad är det som är speciellt med Fallow Dear Great Ones då? Har de några papiljotter och skit i håret eller vad är det? Jag vet inte. Jag vet inte om jag har sett någon. Faktiskt. Och tänker att jag ska fixa en idag. Mm, ja. så, så att du får se hur de ser ut. Ja, men det här avsnittet kommer vara upp till Vi jagar great ones. Ja. Follow dear great ones. För det är ju det vi gör. Ja det är faktiskt 100% sant. Nu har jag lite Steve 10 gånger mer poäng än dig. Du måste steppa upp ditt game här. Ja men jag vill för fan bara sköt igen en. Ett djur ja. ja. Jag mjukade upp lite med 7-8 kalkoner där i början. Jävlar. Fast det gav typ inga poäng. Inte, inte skrämma djuren. Skrämmer ingen. Jag skjuter Nej. dem. Nej. Jaha. Och missar då, men det är ju... Ja, ja, men det är lugnt. Herregud! Att det ska ta två år att ladda om då! Ja du runt om innan du... Jo, men det var bara fyra skott det. Ja det räcker ju inte till ett djur. Det var massvis med djur. Ja men du får bara skjuta två ändå. Sköt på två men jag missade den ena. Ja. ja det var ja, dumt. Nu var det ju inga bra ändå men alltså. Hallå eller? Ja men det är ändå trevligt att sätta det direkt. Oavsett om den är bra eller inte. Det, de, de blir ju rädda för mötet. Ja jo. Du skjuter ju efter dem. Nej men jag menar, fan nu glömde jag kolla vad det var för.. Eh, om den var ovanlig eller inte. Ja jag vet ju inte vad de heter. Det kan jag ta reda på. Jag glömmer alltid att kolla det. Jag bara skjuter och vet du. Och plockar upp. Det är inte bra. Ja, nej. Man måste veta ifall man har någon... Aha, någon Oj, var det ålderdoms... Ja, det var det. Gud vad du till i ryggen. lutar mig lite konstigt här. Ska man inte göra. Brons. Got Spotted, okej. Då fick vi bort två treor i alla fall. Det var nice. Ja, det var nice. Jag hittar inte vilka som är rare. Jag gissar på att fem är diamant på de här. Eh, ja. Eller legendaries eller vad? Eller ja. Diamant. Potential. Legendary. Legendary! Legendary. Okej, okay, så då har vi två där ja. Då får vi inte skjuta mer här. Nej. Gå vi går vidare. Hur ligger vinden till där? Är det bra eller? Ja. Uh, yeah. Nej. Nej. Här har jag nog 20-25 stycken i en klump. Skjut dem allesammans. Dra fram k-pisten och börja peppra. Ja. De är jättemånga. <tvittling> uh. <tvittling> och det är fler på väg dessutom. Det är du vi som jagar då? är en pöl till sydväst om dig. Stora sjön. Det är stora sjön. Eh, hysteriskt många här faktiskt. Men det är ett litet problem när man inte har ett torn. Jag kan liksom inte bara vräka av dem. Hade inte jag en.. Hade Nä, en, inte jag någon? en.. En.. Eh, ett sånt tält där. Oh, nej. Nej det hade jag inte. Vad fick det jag det Åh oh, jävlar, nu är jag här Herregud jag bara går utan att se vad jag håller på med. Ja, jag sköt två i alla fall, sen får de andra 40 springa härifrån. Ja okej. Okay. Det, det är så galet många här. Herre, Man vill ju skjuta alla. Det är inte en käft här kan jag säga. Ja det är bra. Ah. Det ska det inte vara. Vadå? Det ska ju vara någon här kan man tycka. Eller? Uh, ja, jo. Det, det ska det vara. Någon där bör du se. Och Gör du inte det så, uh, så kan du sticka tillbaka till stugan och sen gå bort över bron. Over the bridge. Söderut. Du är någon som går ut uh, över ån för att hämta aporna alltså? Ja, uh, hämta djur. Hämta djur. <laughs> Här är det ett jag undrar om jag ska ta det innan jag sticker? Ja, ja jag gör det. Väntar du? Ja det är ett spöktorn ja. Då är det du som har satt upp det. Nej, jag har tornet. Jag har inte satt upp det. Jaha. Men varför... Är... Ja okej. Okay. Det kanske är därför, för att jag redan har den. Ja. Jag har ju då alla pluppar på den här kartan. Pluppar? Ja. Jag Aha. tror inte jag har någon karta med pluppar kvar. Mannen! Ja! Ja vad är det? Är de nedanför mig här? Ja! de ja, är ju Ja, Där är de ju! Holy cannoli! Hittar de? dem? Ja, just. Ja. Ett helt jävla gäng. Jag såg dem bara inte för att de var för många av dem. <laughs> Du såg dem inte för att de var för många. Sa du verkligen det? här är det något som är dött ja. Snälla säg att det var en bra träff. Har du något vettigt eller? Vart tog du vägen? Så mycket fina djur här. Där borta är du. Bort du. 300-400 till 400 meter. Ja men det Det kan du nog sätta va? Alltså! Nu vet ju att de har kommit i nya färger här. Ja. Men de här två som jag sköt såg väldigt speciella ut måste jag säga. Jaha! Hur speciella? Jag vet inte. Det där var en fyra som jag sköt på för övrigt, den sista där. Och jag tror att det var en jättedålig träff. Jaha. Ja, nej, det här var det nog var ingen svart. speciell. Det här var en vit. Men du fick inga zoner där va? <laughs> för jag, jag ser inte nej. zoner. men jag siktade inte riktigt. Alltså, ja, de lät. Och så tittade jag över kanten och där stod de allihopa. Ja, men, äh, men ser du zonen på marken då? Äh, Ja, så du kan ta jag kan, den. Jag kan gå fram och klicka lite på den. Men ja. alltså. Det var jättemånga här nere. Jag gick förbi dem allihopa för att de stod i en sänka. Ja, bakom en kulle. Ja men faktiskt bakom en ja. kulle. Jag tyckte det var konstigt att jag inte såg ett enda djur här. Jag tyckte det var jättekonstigt att jag inte såg ett enda djur. Ja det är, det är det som är lite roligt med de här. Att det är så sjukligt många av dem. Det är inte så att man inte hittar någon direkt. <laughs> Den här var så fin också. Den var typ jättemörkbrun, svartkimrande typ. Med stora horn. Med stora horn. Den kommer jag ju aldrig hitta igen. Nej. Ja, det, jag har bara sådana med stora horn här om jag ska vara helt ärlig. Ja. Eh, tre, fyra stycken fyror i varje grupp. Tydligen så såg jag en diamantget på det hanter på Australienkartan när jag fick spela Ja då lärde man finnas kvar. Ja förmodligen. Du får kolla videon så du ser vart du är någonstans på kartan. Ja det, det var inte på min karta så det, tyvärr. Ja, ah, det var ju synd. Ja. Tyvärr. Ja jag, jag fick en, en sån diamantget häromdagen. Och det roliga var att efter det sen så gick jag in på den här kartan ja. och uh, jag skulle jaga fullow Ja och hitta en diamantget. Japp. <laughs> <Yep. Yep>. Likadan. <laughs> sjukt. Ja det var sjukt. Två stycken på typ två dagar hade ingen innan. Så jag råkade springa på den, den diamantjätten när jag letar follow Deer. Men nollställde de inte alla djuren för inte så länge sedan? Det verkar inte så. Jag har blivit av med massa zoner i alla fall. Det vet jag. Alla mina krokodilzoner jag haft har försvunnit. Krokodilas? Nej, nej, inte krokodil. Alligator. Alliga ja. De är gun. gunna. Så jag börjar leta nya zoner nu. Ja. Sjukt störande. Jag tog ett varv häromdagen på alligatorerna eftersom de har gjort om in på dem och de gjort dem likadant som... Krokodilerna? Eh, kro ja. Det mm. är fortfarande 100% hopplöst att jaga dem Fy fan vad de är tråkiga. 100% är sjukt mycket. Ja, och ändå. När jag tittar hur länge det hade varit så jag jagar runt i två timmar. Det var så bedrövligt tråkigt. Det hade varit nice om jag kunde få se lite blod här. Det hade varit nice om det hade varit kul. Ja! Det här är jättemycket blod. Ja, digitalt organ. Härligt. Det var synd att det var en här liten skitgrejen som jag såg. Då Vart är den stora jag hittade? Jag vet inte. Den är inte död? Stora och stora, det var en fyra. Men. Ähm, den var väldigt fin. Ja men det är väl det som räknas. Ja, den här hette choklad. Ja, ja, den är inte. Ovanligt tyvärr. Nej, ja, det var ju synd. Jag tror nästan att det bara är standard som är ovanliga ändå. Men, men jag vill ändå ha en diamant av de här nya färgerna. Bara för att. Då var säkert den här andra så också choklad. För de var väldigt lika. Chocolate. Chocolate brain. rain. <laughs> jag tänkte <på> det också. <laughs> Jävla bra låt. Ja. Det är ju the early days of Youtube. Ja, det är länge sedan då. Jaha, jag har träffat den. Jag har. Jag har träffat den men den är inte död. För att den, den... Ja. Eller ja. det är något lila på kartan framför mig i alla fall. Jag tror du den har gått så långt och dött? Mm, jag, jag ska kolla i loadingen. Men fläcken ska ändå vara där, han, där du sköt den, inte där den dog. Så är det va? Jaha, ja, de lila rakt fram där menar jag. Ja. Det är mina kalkoner. Ja, det är dina kalkoner. Ha, okay. Ja okej, då var det inte den då. Aj, icke. Nej. Här ute där det inte var några needzones på och Deer i alla fall. Ja, du, om du springer till sjöarna norr om dig där så för det börjar tunna ut med, med hunting pressure där nu, så att det, du kan nog kika över där. Eventuellt. Sen har du ju ditt det där tältet du har satt där borta, det enda tältet du har på kartan. Där kan du också ha eh, zoner. Ja, men i ån där. jag försökte leta upp det tältet, men jag hittar det inte. Nu är vi i ån, mitten på kartan vid stugan och ån där. Där har du ett tält. Det är brunt i ån där. Ja, jag håller på och ser ifall jag hittar en utav de här. Jag går efter de där stackarna nu? Ja. aha Du måste ju fan dö. Där dog du. Vad händer det ifall vi inte... jag startar om? Alltså nästa gång jag loggar in, är ja. den nollställd då? Den som du har jagat iväg som ja. lever? Ja. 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 Okay. Den här var också white ja. Det räcker nog med om du fast-trabblar eller byter tid en gång faktiskt. Alltså. Ja. Och. Men jag brukar, typ om man ska, här ligger en har jag gjort efter dig. Eh, om man ska eh, grinda så får du typ ta ett grinding-varv och sen ut i huvudmenyn och sen tillbaka och sen fortsätta. För annars så funkar inte responsen riktigt som den ska. Uh, nu ska vi se här. Måste bara skriva upp här. Ja, men gör då. Så du kommer ihåg allting som du ska komma ihåg. Ja, de essentiella delarna här. Ja. Så. Frågan är, vad är det för gjort? Ja! Det var den hjorten! Det, var, det, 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 det måste vara det som jag... Det var det första skottet på. Den, det är där du var först ja. Det ja här, är det. Är, här är den ju! Den som jag jagade. Jag hittade den? Ja. Levandes? Nej, den är död. Jaha. Den var inte alls så fin som jag trodde. Nej. Chocolate cho efter... hette den. Jag är efter i onödan. Ja, ah, guld. Men uh, där blev det ju inte för att jag sköt den fel. Ja. ja. Det är okej. Okay. Ja. Så länge det inte är på bra djur så är det okej. Okay. Ja. Fast är det egentligen okej? Okay? Nej. Nej. Nej det, det är ju inte. Nej det är ju faktiskt inte. Kan, kan du inte ens skjuta en dålig bra så hur ska du kunna skjuta en bra bra? Door? Bra bra. Ja. Då kanske man får lägga lite mer tid och energi på det. Ja. Kanske skulle ta och göra det. Koncentrera dig lite. Wow. Okej okay, pappa. Ja. Och nu hör du vad jag säger. Spelar Hunter med pappa. Ja. Här är vi grisar. Måste ju lära dig något. Ja, plocka upp en hel zoner i alla fall. Ja, men vi, men vi, där vi, dit du är på väg där, det där sköt jag faktiskt bort en del. Det var inte meningen. Men, men det var noll zoner när jag kom dit och nu är det tre. Så att det har ändå blivit fler. Plus i alla fall. Ja. ja. Men det var nog sex stycken där det tar i alla fall. Varför är vi alla på, vi, vi grisar på väg hit? Jag vet inte. Grisar är nog någonting jag inte har diamant på. Åh oh, ladda... oh, inget jag trög. har gått efter heller. Det är bara såna här som man... Åh oh, gud vad grisar det var här. Nej men vad fan! Så måste den ladda om efter varje... Jaha de ligger och sover. Jag trodde det var massa döda djur. Oh. Aj! Aj! Det är grisar som ligger och sover här. Gud vad jag vill ha mer skott i geväret. Jag har bara tre. Jag drog fyra skott rätt i skinkan på en gris. Ja ah, jag har då... Jag vet inte, jag måste fan räkna. Det är jättemånga. <grymme> jag tänkte att den där ska dö. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton. Fjorton. Jag har så lite liv kvar. Hila då? <laughs> Hila då? Jag har 14 grisar och 4... Fyra... Eh, vad heter Fallow Fallowdeers? Eh, kalkoner. Ja det var inte Fallo deer. Ja ah, jag har två Fallo deer. Tre. Ah, Undrar om den där är död. Nej alltså. ah, den här är inte död. Nej Skit i den. Ha, det där var ju kul ändå. Ja, ja det tycker jag. Tar vi och fasttravlar hit, går vi till andra sidan sjön. Så kollar du inte där uppe ens en gång? Nej. Men du var ju jättenära. Ja, men eh, det blev ett nej på den. Ja, jag, glömde, jag glömde faktiskt bort. <laughs> <laughs> det är nog det bästa stället tror jag för Fall of Jag glömde bort det samtidigt. Ja, det ja där säkert. är tältet ja! Jag festerar dit och ser ifall jag hittar någonting. Ja gör det. För där har vi inte kollat än idag. Nej jag tänkte att det precis där, där har vi inte varit va? Nej. Kanske man ska skjuta med 243 istället i och med att det är eh, då mer... Dör de ju svårare. Alltså det blir svårare ja. att få göra dem. Dör svårare? Ja du hörde vad jag sa. <laughs> ja jag hörde det. Tyvärr. <laughs> Alltså här är ju riktig jävla slakt bara. Det kan jag lika gärna sätta på någon slaktmask. Det är ju ingen jakt. Slaktmask. Det är att jag har för lite skott. Ja, du får dra fram kulsprutan som sagt. Ja. Vad är klockan? Nu... Mycket. 12.35. Alltså nu har du nog fan nästan ingen hunting pressure någonstans för jag tror jag tog i princip allting. I princip allt på hela kartan tog jag här nu. Men det är okej. Okay. Det, fick... så... det finns inte en nidzon kvar i de städerna. Uh, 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 jag fixade två i alla fall. Men, men det var helt infernaliskt mycket. Jag har nästan slut på skott faktiskt. Du ser det i chatten snart då. Ja, de är lite utspridda här men. Där har vi en! Fallow deer. Ja, jag tror jag fick en nidsom för det där faktiskt. Det fick du. Där har vi get. Getter. Ja, det var precis där jag fick min diamant. En fyra red deer. 208 är diamant på getterna. Mm, 208 säger du. Ja. Där spånar det här in lite ljud. Åh oh, jävlar, här spånas det in du. Ute i ån? Ja. Två stycken sexer Red Oh holy shit softies! Vad hittade du? En Mythical Red Ja. Jag blev nice. fan med rädd. Jag, jag trodde det var en Great One. <laughs> <laughs> oh. <laughs> <coughs> Där fick jag en liten till. Nice. Det jag gjorde här, det var ju att ta bort hunting pression ifrån all, alla andra ställen. Så alltså ska du man ska se den här vyn jag ser nu alltså. Men den här kartan är ganska rolig om man eh, jagar på det här viset. Om bara vin... går runt så tycker jag inte det är så kul. Vad fan är det här? En turkey. Den är helt kritvit! Ja, men den är nog light brown tror jag. Men du, skjuter skjuten ifall den är albino? Ja, alltså jag, vill jag vet ju... ju inte vad du ser. Jag ser om, mycket. om du har något att skjuta med. Fan nu glömde jag ju en gris. Ja, Den får ligga där. Ja, jag har faktiskt ingenting att skjuta den med. Det var ju synd. Ja. Om den nu skulle vara albino menar jag. Ja. Ja, ja det är ju dumt att lämna den. Men jag har inte skjuta den med. Ja, men skjuter den då, det blir ju albino ändå. Vadå traveling? Annars kommer du aldrig att hitta den. Alltså det är så mycket djur här Softis. Du fattar inte. Nej jag fattar inte. Det är inte mycket jag fattar. <laughs> Men eh, då får du välja ut typ de två finaste där och skjuta dem. Jag har bara lust att vara här resten av dagen. Bara sitta Jaha. här i mitt lilla... Ja, då skulle du haft ett torn så kan du ju skjuta är det, 15 eller sjutton stycken. Jag sitter stycken. i ett torn. Ja men då är, som sagt mellan 15 och 17 kan du skjuta utan att ta bort zonen. Om du sitter i tornet. Det är fjantigt många du kan skjuta. Så du kan skjuta hur många du vill egentligen. Ja, jag eh, sköt. Ja, det är bra. Jag bara skjuter av de här djuren nu. Jag vet inte om det ens blir en bra träff. Oj oh, jävlar. Jag tror att det där, den där, den där djuret fick nog fem skott i <laughs> sig. Hela magget. Ja. Det är inte så effektivt kanske. Ja det där var en bom. Nej ah, jag, jag, jag gjorde nog... <laughs> jag drog turken också. Nej ah, jag gjorde nog en jävligt ineffektiv skjutning där. Jag drog typ tre djur tror jag. Aha. Men jag var så fokuserad på Mythical eller Red Deeran. Men du borde ju kunna ladda om och bara fortsätta köta, väl? Ja men nu är... Nu har du Ja alla har sprungit iväg. Ja. ja det var ju synd. Bra lägen, då. Ja men jag hade ju dragit seringen på 75 meter. Ja det, det, sånt ska man kolla innan. Ja jag, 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 det hade jag inte gjort, jag såg det nu. Ja. Och hur långt bort var de då? 180? Uh, way för långt bort. Nu hör jag att du skjuter. Du skjuter nu va? Ja det gör du. <laughs> Fan jag, också jag, 9, jag har nio skott kvar. Ja det är riktigt så lite antar jag 73 men det känns som att jag har noll. Jag kan säga att den där turkin uh, sköt med en 270 så att det blir inga poäng på den. Nej men den, uh, den kanske Det kanske var albino. Jag ja. vet inte hur han såg ut. Men jag gissar på att den var light brown så det ingen aning. I would assume. Jag skjuter några i, i sidan på de här. Ja, gör det. Jävlar vad långt bort ni är. Fan vad zoner vi har lyckats plocka in idag. Ja, nu skjuter jag i och för sig inte i tornet längre. <laughs> det kanske var dumt. Ja, jag har tänkt på att du inte är i tornet. Ja, det är jag inte. Okej. Okay. Nu ska vi se vart den här myfical är. Vi tar organ... Är det är som död. Nej. Det är väldigt dåliga skott Så den, det är nog lugnt. Jag skjuter de allra flesta bakifrån också, så att det blir ju jättedåliga träffar. Ja. ja för jag, jag, sen du har gått ur tornet så har ingenting dött. Nej, jag är, ba, jag är bara intresserad av den här Myficalen här. Det är i och för sig inte en diamant ändå, men. Du fick ju inte kalkonen heller, är ju det roliga. Jo, den ligger död. Det kan du ju inte göra. Det är ju ingen fläck. Det var en guld, såklart. Men sköt du den från tornet då? Ja. Jaha. Mythical. Den var väldigt fin. Det är nästan så jag sparar spara den här. Nej, men sköt du kalkonen från tornet? Nej. Ja. Okej. Okay. <laughs> det var lite vekt, vakt där. Du, men du har jag... ingen aning egentligen. Jag sköt kalkonen från tornet. Ja. Fan, skjuter jag på 300 zebring nu? Ja, det fan, bara ingen ordning på dig. Nej, idag är det fan med dåligt alltså. Nu är det så mycket döda djur här igen. Herregud vad mycket djur det är. Vad gör ni här då? Här har vi någonting med horn. Skjut den. Den har inte... Den får... Där. Där kommer du. Gud, de dör ju som förlugger här. Så. Jag tror jag behöver bara skjuta den en gång faktiskt. Spring då! Jäklar vad mycket... Vad är det där för någonting? Jag vet inte. En ferrariet. Längs den här ån är ganska nice. Vad fan hur kan den där inte dö då? Alltså det, det måste ju varit en bra träff på den där. Skjuter den igen. Den dog. Vad skjuter <laughs> du med för någonting? <laughs> 243 just. Den var mest buren den. På vad? <laughs> på allt. Oh. Wow, okay. Ja ah, nu dog någonting. Två dötter tror jag. Ja. Eventuellt. Och det där var ju dåligt i och för sig. Där. Men vi Fellow hade deer! ...racka ihop en hel jäkla drösdjur idag. Ja. Ska jag få en... Oh en zon. Alltså jag tror jag förstör zonerna här så det bara sprutar om den. Nej men... ah, ja, jag fick två zoner precis och de försvann lika snabbt igen. Ja. Men det var kul så länge det var. <laughs> alltså, det är det här jag menar. Det är så jävla långt in i avsnittet och det är nu det händer du vet. Hur var det där med simulator? Ja. Det var, det var inte så mycket simulator. Nej. Det här är mer arkad. Det här känns arkadigt på något sätt. Men hade det varit simulator, då hade det ju varit skittråkigt. Det hade ju kunnat gått ett halvår innan man såg ett djur och sköten. Ja. Det är faktiskt sant. Så det förstör ju lite av det, wow, det roliga. Jag måste bara kolla på den här gåsen som jag sköt. Ja. Törken. Där ligger det något som är dött. Vart? Där. Fan, jag skulle behöva komma över vattnet. Alla djur är på andra sidan. Spelet är ju lite buggat också. Jag ser djuret när, det... när jag inte zoomar in och när jag zoomar in så ser jag inte det. Och är det inte någon buskar eller något i vägen då? Det är lite gräs i vägen ja. Ja, det ser jag dig. Ser du mig? Ja. Gör du? Ja. Ja. Light brown. Ja. Told you. Du gjorde det. Ja. Åh oh, det kommer en moonwalk här. Fan vad fränt. Det ser ut som att åker skateboard. <laughs> jag bara glider. Nu ska vi se, där uppe har vi någonting. Undrar om, undrar om den hanen dog som jag sköt på där uppe. Jag måste över vattnet för fan det ligger så mycket pengar där. Här är den en zon. Jag går och klickar på den. Ja gör det. Så att jag kan skjuta bort den. Ja. Ja, men det är klart man ska ta zoner. Alla zoner vill man ju ha. Där borta ser jag ett djur och så zoomar jag in och så ser jag väldigt mycket levande djur. Okay. Ja, det är precis så man vill ha det. <laughs> ja, jag går väl bort och tar det djuret då. Faktiskt hämta en fyrhjuling här så att jag kan hämta alla djur som ligger där borta. Gör du det så säger jag tack och ajöken tror jag för att eh... Det roligaste som hände det var Mythical Red Deer och den var inte så jävla kul ändå egentligen. När du trodde att det var en Great One, det ja. måste varit det roligaste. Åh <laughs> oh, jävlar, jag trodde det var en Great One. Den, <laughs> grenat, den, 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 först ser man en sexa, sen ser man en sexa till och sen kommer den in i renderingsavstånd och har så as stora horn. Ja, de är ju fruktansvärda. Är de. Och då var det ju inte så konstigt att jag trodde att det var något speciellt med den. Då kan du tänka att det här var en åtta och diamant är ännu större och sen har du great one utöver det. Ja. De är ju liksom, de är ju jättestora. Jätte ja. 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 Vad ska jag säga? ja julgransbelysning i hornen har jag för mig. Har de det? Jag har för mig att de har det, någonting sånt. Fy fan vad dumt egentligen. Eller om det är löv. Det, de har någonting i hornen i jag alla får fall. Det som hänger runt. att det är löv och inte julgransbelysning. Ja det kanske var någon annan bild det hade i huvudet. Det vet man aldrig är en needzone också. Men i alla fall, gott och folkom, Tack för att ni kollade på detta avsnittet. Där är det så mycket onur. men de behöver man inte skjuta. Nej. Eh, tack så hemskt mycket för att ni kollade på detta avsnittet. Glöm nu inte att lämna en fel-tumme upp ifall ni vill se mer. Glöm inte att kommentera. Prenumerera och kika in Softies Twitch-kanal. Han har ju en sån. Innan vet jag. När han streamar Hunter ibland. Oh, ja. Eh, så ses vi imorgon. Ha det bra! Hej då.